God morgon! Nu är det torsdag och jag har precis klätt på mig en liten outfit. För jag tänkte åka till ett stort shoppingcenter idag. Själv, då Gustav jobbar. Och han har något möte idag också, så han kommer typ inte hem förrän så här 9 på kvällen. Så tänkte jag att perfekt, då shoppar jag. Nu tänkte jag bara välja väska och skor, för att jag tror att jag är klar. Det är en strålande dag, som vanligt. Här ser ni från fönstret. Här ser ni outfiten lite bättre. Det är, båda är faktiskt nyköpta. Köpte de här. Den här kjolen. Tycker det är så fin. Och sen den här som är en liten cute. Så här tänkte jag gå runt idag. Så nu åker vi. Urban Outfitters, och det här är första klänningen som jag provar. Jag gillar passformen, jag vet inte vad jag tycker om färgen och mönstret. Jag vet inte. Den här toppen kan jag absolut inte ha. Den här är ju till för mindre bröst. Så den är superfin, men nej, absolut inte. Vad är det här? Så, typ termobyxor. De här var coolare, men jag gillar inte det här. Jag vet inte om man kan försöka stoppa in det, eller? Jag tror nej. Jag vet inte. Nej, så där va. Don't tell me last now. I always get mine. Don't play with me. You want it? Can't feel me? Oh, can't handle it? Right? Do you want it? Nu är jag inne och kollar på inredning. Jag har tagit en hel. Jag orkar inte bära mina påsar. Jag ska se om jag hittar någonting här inne på Home Center. Och just nu är jag liksom på porslinsavdelningen typ och kollar. Jag ska se om jag hittar någonting för någon billig peng. Jag har handlat lite som jag såg. Jag kan visa er när jag kommer hem sen vad jag köpt. Om det är intressant. Nu ska jag fortsätta kolla lite här. Se om jag hittar något. Affärer som jag vill gå in i. Men det börjar bli rätt så tungt att bära, så jag ska nog snart ge mig.
Men ja, vi ska gå runt och ta TV i alla fall. Men nu måste jag äta upp det här och vandra vidare snart. Jag har tagit en liten paus här, typ i en korridor. Precis pratat med mamma lite på FaceTime. Jag var tvungen att släppa ner alla påsar. Ser du? Här. Nu tänkte jag gå över till andra sidan shoppingcentret. För där såg jag att det fanns massa taxibilar på kartan. Så ska jag åka hem och sen måste jag åka till en vad heter det? Typ Ica Maxi, fast inte Ica Maxi. Ja. En sån affär. En mataffär heter det. Och köpa lite saker, för vårt kylskåp är rätt så tomt. Det så finns det typ vatten. Så jag måste köpa lite frukost och lite frukt och sånt. Men nu börjar vi vandra till andra sidan och få tag i en taxi. Så där. Nu är jag hemma igen och jag tänkte visa upp vad jag har köpt. Jag har också nu medan jag lade i kameran blivit uppraggad 2 gånger av 2 araber. Score. Försökte få mig att åka med han istället för att ta en taxi. Men jag kände, nej, vet inte. Jag har sett Taken. Jag känner inte. Han var jättetrevlig, men nej. Den här stod förresten utanför dörren nu när jag kom hem. Det är, jag är typ 90% säker på att det är, åh fy fan! Att det är en yogamatta som jag har beställt. Fast den här är ju gul. Nu var det ju så att jag inte klickade hem en gul, men världens tunnaste också. Oh well. Ja, så en yogamatta. Inte riktigt som jag trodde det skulle vara, men det blir svinbra. Sen var jag inne på Forever 21 och köpte... Jag köpte den här väskan. Tyckte den ändå, den kändes bra kvalitet, man kan säga. Så jag vet inte hur bra kvalitet det är på Forever 21, men den funkar nog. Har också sånt här långt band. Jag behövde en större vit väska. Typ när jag vloggar och så, för då kan jag inte ta min lilla. Så ja, den köpte jag. Sen köpte jag även såna här små som jag har i håret idag. Såna här klipp, men jag har ju bara de här glittriga. Jag tänkte att det kan vara fint att ha lite naturliga också. Och så köpte jag en klänning där inne. Den är bara en kort klänning med lite puff på ärmarna. Och den går liksom bara rakt ut. Tyckte den var lite söt. Sen var jag inne på, vad var det här för något? Home Center. Och då hittade jag en sån här. Nu ska jag använda våra växter här för att hålla dem vid liv. Jag hittade även en filt. Jag vet inte om jag ska försöka få in lite gröna toner här nere också. Annars tänkte jag, det är därför jag köpte den. Annars tänkte jag att vi kan ha den i sovrummet där uppe. För där vet jag att jag vill ha grönt. Men den var svinmjuk så jag kände att, ja. Det blir bra. Sen var jag inne på Mango, men det här är dock en present och jag vet att den personen som det handlar om kollar på videosarna, så att jag kan inte visa det. Sorry. Sist men inte minst, verkligen inte. Då var det is.
där köpte jag inte en, inte två, inte tre, men 4 stycken paket med galgar. Jag blir så jävla trött nu på att mina kläder hänger på väskorna och ligger på golvet och är helt... Så nu undrar jag oss. Se hur många galgar som Gustav får av det här, men vi unnar oss massa galgar nu. Sen köpte jag även, eftersom jag vet inte om jag sa det eller om ni såg det kanske i förra videon, våra handdukar som vi köpte till händerna var ju typ så här långa. Så jag köpte nu lite mindre, det var rea på dem. Så köpte man 2 fick man en gratis, så jag tänkte perfekt, vi har 3 badrum. Så ja, de fick det bli. Sen köpte jag även Örngott, men nu ser jag att de har ju blivit så jävla skitiga här i påsen. Kanske måste ta och tvätta dem. Men 4 stycken Örngott, för vi köpte ju kuddar på Jysk. Och det visade sig att de kuddarna var tydligen inte rätt mått eller någonting, för alla andra affärer har andra mått. Så nu köpte jag den här på Jysk så att vi ska ha till våra kuddar. That's it! Det var min lilla shopping för idag. Sen har jag beställt lite saker igår som också ska komma idag, tror jag. Så vi får väl se när de kommer. Typ en mikro har jag beställt, för det finns det ingen här. Vad fan beställde jag mer? Papperskorgar. Någonting mer som jag glömt bort nu. Men det kanske kommer sen, då får ni se det. Nu tänker jag planen att jag ska fixa undan det här. Det kanske hänger upp lite kläder och sånt. Sen ska jag, som jag sa tidigare i morse, att jag ska åka till mataffären. Eller sa jag det nu kanske? Skitsamma. Jag ska åka till mataffären sen och handla lite. Får se hur det går. Jag har bara sprungit förbi den mataffären en gång och den var ju typ lika stor som Köping är typ. Så nej, men det blir väl kul. Så jag får väl se om jag kan filma någonting där eller om jag blir helt hysterisk, tänkte jag säga. Hej, nu är ni i min garderob och jag ska börja rensa upp allting här. Ni har ju sett hur det såg ut på andra videon. Allting det här ska in i garderoberna. Och det är fan nu. Dock så blir jag lite irriterad på att jag har vita galgar här. Så vet ni vad jag funderar på? Vi ska sno några vita galgar från Gustav så att det ser fint ut i min garderob. För han bryr sig ändå inte. Så, let's go! Så, nu har jag hängt upp allting. Så det här är alla mina tröjor. Sen har vi alla klänningar här. Här nere har jag, nu ska vi se, lite finare skor, klackskor och så. Sen här ligger det byxor och kjolar och shorts. Här uppe har jag just nu bara lagt mina hattar och solglasögon. På den är bara 2 väskor nu. Sen första lådan underkläder. Andra lådan bikinis, baddräkter. Tredje lådan träningskläder. Så här ser det ut. Sen har jag även såklart gjort Gustavs tröjor i färgordning också. Men det där tänker jag inte ta ansvar för, det är han. Så nu ska jag bara gå ner med den där resväskan. Har jag tagit bort
alla andra resväskor. Så jag ska gå ner med den där och sen svalka mig lite, för jag håller på att svettas igen nu. Ingenting, eller? Ja. Jag har hittat lite. Så det är kaos igen. Jag vet inte vad jag är, jag tror jag går runt och cirklar typ. Men det är så stort. Alltså det är så stort. Det är så mycket saker. Och det är så ostuderat. Alltså typ Ica Maxi hemma liksom, där har du. Du går en gång. Nej, nej. Här, nu går jag liksom 100 000 gånger. Jag ska se, nu har jag kommit till drickorna. Jag vet inte fan hur jag kom hit, men ja, köper väl på sig att dricka då. Mm. Alltså de skojar ju inte med olja i det här landet. Vem fan köper typ en hel sån här bensindunk? Då ska de ju fritera ett och annat. Jag har burit in alla påsar och ställt in i kylen och frysen. Alltså jag köpte typ ingen mat. Men så här, bara liksom typ frukt och dricka. Vad bra. Jag har även hunnit tagit en dusch och satt på mig lite skönare kläder. Men det är det, jag har ju ingen mjukisett här. Jag skulle ju ta med mig det hemifrån, men ja, det fick ju inte plats, så man fick ju välja lite då vad man skulle ha med sig. Prioriteringar. Och då strykte ju mjukisättet med, för att det var ju för stort. Och jag skulle ju kolla på det idag, hade jag tänkt. Men jag hittade typ ingenting. Så det var väldigt tråkigt. Nu sitter jag här i de enda liksom typ sköna kläderna jag har. Framför TV:n. Jag tänkte kolla på Vera Bergs senaste video med gravid vecka för vecka. Och sen ska jag försöka mig på att ansluta mobilen till TV:n. För nu har jag lyckats. Eller lyckas och lyckas. Ja, jag köpte VPN, så nu kan jag se på TV4. Så jag håller på att kolla på Love Island UK, som jag höll på att kolla på nu i somras hemma. Men sen åkte jag ju, och då var det sista veckan, så jag har inte ens fått sett sista veckan. Så nu håller jag på och kollar upp det. Jag har även kollat på Johanna och Edvins show, som jag inte heller har kunnat sett. Otroliga, som vanligt. Sen har ni sett vårt fina köksbord. Det är liksom så villigt, så det står liksom på en kartong. Men nu funderar jag på om jag ska beställa mat, eftersom ja, det köpte man inte när man var hemma. Eller jo, jag köpte sallad, men jag är så sugen på sallad. Och jag fick precis från Gustav att han har inte ätit, men han kanske tar med sig mat. Och då funderar jag på bara till han själv då, eller? Så jag ska försöka reda ut det med han, om han tar med sig mat till mig också, och när det blir. Annars så kommer jag beställa någonting. Jag är lite sugen på sushi. Men ja, vi får se. Vill ni se utsikten? Gud alltså. Kommer vara så här varje vlogg. Vill ni se utsikten? Ja, ser man bra eller? Så. Gud, så vackert. Jag är så jävla trött efter idag. Jag har så ont i fötterna. Jag har, alltså när jag gick i trappan här upp till sovrummet. Alltså min rumpa. Den har ju fått sig en omgång, till att säga. Men den har fått träna idag. Nu ska jag väl sluta babbla för en stund. Och sätta på Veras video. Och sen kan vi höras lite senare när jag har fått lite mer update om
maten. Så gör vi. Bye! Avrunda vloggen, för nu ska jag krypa ner här och sova. Jag är sjukt trött nu, så vi hörs en annan dag. Hoppas att ni tyckte att det var kul att få med på en liten shoppingtur. Så hörs vi snart. Godnatt.